Tvåtusen... Nej, tjugoettosjutton säger jag. 2117 etthundrasjutton. Ja. Visa hur du förenklar. A eh, Nej, det, var bett det är bättre med den här färgen. Jag tror passar bäst. Okej. Okay. 0,4 upphöjt till... Äh, no, 0,4 x upphöj till 3 upphöj till 2. Ni har en regel eh, Potensregeln som ser ut så här. A upphöjt till X upphöjt till Y är lika med A upphöjt till X multiplicerat med Y. Och det är den som vi ska göra med den här. Och Det finns också en regel som säger så här. A b upphöjt till X exakt samma som a, multiplicerar, äh, a upphöjt till x multiplicerar B upphöjt till X som ni har gjort i matte det är den som jag ska använda bägge två. Så 0,4 upphöjt till 2 är 0,16. X upphöjt till 3 upphöjt till 2 är X upphöjt till 6, alltså 3 gånger 2 är 6. B. Så har vi 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är X upphöjt till 2. Och det finns en till regel som jag ska berätta nu. Att om vi har a dividerat med b upphöjt till x, det är exakt samma som a upphöjt till x dividerat med b upphöjt till x. Jag ska använda den med, med b. Alltså dividerat med 3 upphöjt till 2 är 9. Så. Eller mycket utförlig är det. Den kvadrat, det betyder att vi har två faktorer som är exakt likadana, 0,4.

Så so har vi 0,4 multiplicerat med 0,4, det är 0,16. X upphöjt till 3 multiplicerat med x upphöjt till 3 har vi istället så so har vi x upphöjt till 6 så so får ni exakt samma som vi har fått innan. Den andra har vi en kvadrat fortfarande så 2x dividerat med 3 multiplicerat med 2x dividerat med 3. 2 multiplicerar med 2 är 4, x, med x är x och till 2 Det är 2. Dividerat med, med 3 är 9. Det får ni göra hur ni vill.